something from them. Risken är räknad från den södraste, ja, på denna sidan stråket. Ja. Skulle faktiskt vilja att ni kom liksom vänster om björken där. Alla? Ja, så får ni ju upp, ja, för understödet. Annars ska de knappt skjuta. Han vill ha hela gruppen. Ja, vänster om björken. Till vänster om björken? Ja. Jag vill förbereda hotell också. Ja. Golf mer norrut, så jag vill att du tar 50 meter rakt fram. Slutgolf. Golf framåt. Ligger du och lyssnar på deras nät här? Ja. Jag lägger mig höjd med bilden.
Hoppla. Kan ju uppfatta att ta elställningar för knappen LP östligt. Eld mellan farmen, ser vi den här farmen. Ja. Farmen. Ja. Och farmen som vi ser södra delen på lumpan. Eld mellan oss. På ny order när vi gör våra omfattningar flyttar vi på utgångs vänster till blå och flyttan. Därefter, vi kommer att kan det vara så att jag säger att du ser utlärd som din breduppgift, okay. Eller i sydöstlig riktning. Och då är skjutgräns vänster, norra delen, lillpann. Ja. Ja, skjutgräns vänster, förflyttning, skjutgräns blå, alternativ, skjutgräns, fan blir det, höger, alltså vattentornet, vänster, norra delen. Ja. Kommer jag inom kort påbörja framryckningen? Det står inte. Ligger huset, där vi kommer ner svackan kommer vi ta i sydlig riktning. Och orientera om vilken skjutgräns som flyttar. Några problem? Sätt inte fel. Två, anmäl eldberedd och slutgång.
ingen skytte där. Det är inget skytte. Nej, det ser ut som något metall så. Nej, det var ingen skytte, det var en bonde med det köra. Bra. Vilken är det du tittar på? Den precis höger. Men det är jackan som hänger där eller? Nej, kan det vara. Okej. Jag är inte förbi de sista trädet, så är det klart. Jag kan inte beordra understödet eld mot misstänkta punkter. Väst, nordliga delen där ser. Inom skjutområdet kan du göra det? Va? Där inom skjutområdet. Ja. Det är ju här för Q-tusen och ja. I skog. Jag pratar att jag ska flytta strax. Heter det inbrytningseld då? Nu håller han det kanske. Bravo från Bravo Tango 2. Vi vill att du har en eldstöd utan framdukning nedhållen eld mot den nordliga delen av ditt eldområde. På ny år och 17.
fältet får vi gå innan han måste flytta? Det är mellan tallarna här eller strax innan. Okej. Okay. Ja. Så för att vara säker nu med tanke på det du gör så skulle jag... Så jag framrycker inte innan han... Nej. Ta det direkt efter istället. Vad sa du? Ta det direkt efter. Nej, alltså de kommer få eldöppnandet. Ja. Därefter framrycker vi. Ja, nej, därefter flyttar. Ja, flytta. Ja, ja, precis. Ja. Ja, om vi flyttar oss en bit in så. Ja, gå lite längre dit. Eller vill du gå ner rakt ner här nu? Nej, det är runt bättre träd som går rätt på. Ja, uppfattar. Vänta på min ordet. Ja. Gruppera ut andra omgångsläget från understöd. Andra omgång. Understöd, fortsatt omgång. Omfattning vänster blir det fanna trädet. Kom, följ mig. Jag vill att du genomför eldstöt. Kortslut. Ja, men det är så långt nu. Målchefen, målchefen. Mitt mål upp nu. Skjutgräns höger, blå huset, kyrkan. Ja. Skjutgräns höger, blå huset, kyrkan. En omgång, genomsök här, en omgång. Jajamän. Den är rakt ner så. I höjd med stråket. Den kommer synas längre fram. Olsson. Ja. Fin omgång, riktomgång. Ni tar längs stråket. Första omgång tar nere i terrängen. Uppfattat. Långsam framryckning. Ja. Första omgång, ner. Jag drar över styret.
på det. Med mot vänster. Vänstermannen ledstång längs skogskanten. Vänsterman ledstång längs skogskanten. Axel, du har fortfarande ljud här bakom. Sjökontrollen. Kom, Svensson är bakom mig. På vänster om dig. Kom hit här. Svensson kastar skjort. Kastar skjort. Kom. En gång vi kastar skjort. Blå och skjort. Kommer. 1000, 2000, 3000, 4000. Bra, försök rikta den lite. Mot det trädet där. Vilket? Rakt fram. Ja, jag uppfattar. Brandingar. Vi är nu här. Och släck den. Kappa schock! Kappa schock! Kappa schock! Schock kommer! Kommer! 1000, 2000, 3000, 4000! Toma! Jag
Vår första omgång linje, vända i den riktningen. Linje, linje. Ja, ja, jag börjar höra. Skjutgräns höger, vallens förlängning. Skjutgräns höger, vallens förlängning. Slutkom. Skjutgräns höger, vallens förlängning! Skjutgräns höger, vallens förlängning! Misstänk stoppskrin på fältet. Uppföra. Misstänk stoppskrin på fältet. Misstänk stoppskrin på fältet.